El batillo. Utvecla med kvadreringsreglerna. Så har vi A här nu då. Vi har parentes. A plus 5. Addera med 5 i kvadrat. Vad säger kvadreringsreglerna? Jag skriver här kanske under här. A plus B säger det. I kvadrat. Det är samma sak som vi tar kvadraten av det första. Addera med 2. Multiplicerar med det första och den andra. Addera med det kvadraten av det sista. Det gör vi också här. Så har vi kvadraten av det första. Addera med 2. Multiplicerar med det första och den andra termen. Addera med kvadraten av det sista termen eller andra termen. Så vi har A upphöjt till 2. Addera med 10A. Addera med 25. Tar B. Tre minus y i kvadrat. Vad säger lagen igen? Regeln. Vi har A minus B. Regeln säger de i smålen. Men regeln ska det vara. Okej, vi har A upphöjt till 2. Men den här gången det subtraherar vi med 2. Och sen multiplicerar med det första och den andra. Och sen adderar fortfarande med den sista kvadraten av den sista termen. Då har vi här också. Så 3 upphöjt till 2. Subtraherar med 2. Första termen är 3. Andra termen är y. Adderar med den sista termen. Eller andra termen i parentesen då. Så vi har 9. Subtraherar med 6y. Adderar med y upphöjt till 2. Här C. Så är C. 3x. Adderar med 4 i parentes i kvadrat. Lagen säger så här. Vi kvadrerar första. Så vi har 3x. Kvadrerar den. Så. Adderar med 2 multiplicerar med det första. Vi har 3x. Den andra termen och det är 4. Addera med 4 upphöjt till 2. Så har vi 9x upphöjt till 2. Addera med 6 multiplicerar med 4 är 24. X addera med 16. Det är klart. D. Vad säger D? Vi har 2x subtraherar med y i kvadrat, parentes i kvadrat. Så har vi första termen, kvadrerar den, så 2x i kvadrat, addera, subtraherar med 2, multiplicerar med första termen är 2x, andra termen är y, addera med y upphöjt till 2. Så har vi 4x upphöjt till 2, subtraherar med 4xy, addera med y upphöjt till 2. Varning bara för er. Det är många elever som kvadrerar x. Alltså bara x som de kvadrerar, men inte 3. Så många skriver 3x upphöjt till 2 där. Det är samma sak här. Många som skriver 2x upphöjt till 2, det är fel. Därför även 2. Alltså den här är en a på något sätt. 2x är en a. Så ni måste kvadrera A.